Jag firar Valborg genom att vara med nära och kära och de man tycker om. Vad ska ni göra i Uppsala? Först blir det till parken där, sitta och med alla kompisar. Och sen så blir det nation på kvällen. Så det blir dans natten lång? Ja, det hoppas jag. Det är en lång kväll idag. Det händer ingenting, jag ska packa upp resväskor. Var har du varit? Jag var på Cypern i 4 månader. Och det blir så att vi istället får lösa det genom att åka till Uppsala och fira med andra vänner. Uppsala tror jag kan bli riktigt, riktigt roligt. Jag tror att det är många som kommer omdirigera sina resor. Och jag tror att jag ser optimistiskt på dagen. Det är ju trots allt Valborg. Vad händer där hemma? Ingenting särskilt. Vi är ganska trötta. Finns det någon brasa i Linköping? Ja. Linköping tävlar med Stockholm. Ja, alltså det finns stora festligheter i Linköping. Men du verkar ändå rätt glad över Uppsala i alla fall. Absolut, och det är ändå trots allt Valborg. Så jag vill ju hälsa allihopa en glad Valborg och att alla där ute får en trevlig dag oavsett på plats och oavsett händelse och att alla kan fira och njuta tillsammans.